I den förra filmen så pratade vi om amylos som ju var då den här linjära ogrenade kolhydratmolekylen som då var en polymer då utav alfa-glukosenheter och så hette den här bindningen mellan dem då alfa-1,4-glukosidbindning. Det finns en variant på kolhydrat som kallas för amylopektin och då har man då vanliga linjära som har då alfa-1,4-glukosidbindningar och sen någon gång ibland så kommer en glukosmolekyl där man på kol nummer 6 har en liten avgrenare så det blir alltså en grenad kolhydrat. Tittar vi lite närmare på den här kolhydraten amylopektin så ser vi då ett kolatom nummer 1, 2, 3, 4, 5, 6 och så har vi då den här vanliga amyloskedjan 1,4-glukosidbindning och vid kolatom nummer 6 på vissa ställen på vissa av de här glukosenheterna så går det en grening upp. Och då får vi då den här grenade kolhydraten. Så det här är alltså två distinkt olika molekyler som är snarlika men inte identiska. Och när man då säger då ordet stärkelse, vad menar man då egentligen? Jo, då är det faktiskt en mix utav de här båda kolhydraterna. Och i den här figuren så ser vi då de här små sakerna, det är då repetitiva glukosenheter. Och i den här så ser vi att vi har linjära sträckor och sen har vi även ett visst antal förgreningar. Så stärkelse i dagligt tal, det här är ett stärkelsekon då, en blandning av då amylos och amylopektin. En linjär och en grenad i sammansättning med varandra.